Ibland når vi den punkten när någonting händer i livet som gör att vi behöver släppa taget. Att släppa taget är viktigt för dels för den vi vårdar och även för den anhöriga. Ibland så kan jag se, och det jag har mött hos många äldre särskilt då, det är ju det här att ibland kan det vara en lättnad. Jag kan tänka mig att det är svårt också för en, alltså just det här att släppa taget, det är därför vi pratar om det här nu. Vad är det liksom, vad tror du gör att det är så svårt att göra det för många?